Ibland kan du råka ut för ganska tråkiga uppgifter, som att skriva intyg eller betyg för kanske inte några enstaka utan 10 eller i värsta fall 100-tals elever. Och du kan givetvis kopiera och klistra in, men det finns ju ett lite behändigare sätt. I Word hittar vi utskick, men för att kunna använda den funktionen så ska vi först gå till Excel. Här skapar man en enkel tabell med kolumner med namn. Man kan ha förnamn, efternamn i skilda kolumner om man så vill. Vi har kolumner för kursnamn och vitsord, socialskyddssignum och medeltal. Och till sist en kolumn för datum. Jag sparar det här som vitsord och lägger det på ett ställe så jag hittar det lätt från Word. Jag återvänder till Word och fortsätter på kursintygen. Och först väljer jag mottagare och från en befintlig lista. Och där har jag vitsordslistan och den ska jag öppna. Än händer ingenting, men nu ska jag infoga kopplingsinstruktion. Jag börjar med namn. Och därefter lägger jag socialskyddssignum. Och så kan jag skriva lite text. Och den här texten syns då i alla betyg. Och nu kan jag förhandsgranska resultatet. Och så bläddrar jag fram elev efter den andra. Vi är slut för och kopplar. Och jag väljer redigera enskilda dokument, antingen alla eller en del. Och därefter öppnas ett Word-dokument med alla intygen som man kan redigera dem.